Jag heter Helena Havrup och har förmånen att vara rektor här på Roslättsskolan. Roslättsskolan är Svedalas minsta grundskola. Här går 200 elever och den är tvåparallellig, vilket innebär att det finns två klasser i varje årskurs. Lärare och personal på fritidshemmet arbetar tillsammans för att skapa en helhetssyn för barnet under hela skoldagen. Det är viktigt att barnen känner trygghet, trivsel och har roligt och tycker om att vara på skolan. Vi arbetar ständigt för att skapa goda lärandemiljöer för eleverna. Och varje elev ska mötas utefter sina behov. Alla elever ska ges möjlighet att få känna att det ges förutsättningar för att var och en ska lyckas. Och vi börjar dagen varje dag och det gör vi på hela skolan. För oss är trygghet och att skapa bra relationer viktigt. Och detta är någonting som vi jobbar med hela tiden. Förutom kartläggningsmaterialet i Hitta språket och Hitta matematiken som är obligatoriskt så arbetar vi även väldigt mycket med olika uttryckssätt. Som till exempel filma, dramatisera och att skapa och sjunga. Här på Roslättsskolan arbetar vi efter Roslättsmodellen. Alla på skolan arbetar efter samma struktur för att skapa samsyn på skolan. Ett exempel kan vara att vi startar med lugn musik på morgonen. En annan rutin på morgonen är att vi går igenom dagens schema. Detta för att tydliggöra vad som ska hända under dagen för eleverna. Vi på fritids ansvarar för rastaktiviteter. Då erbjuder vi tre olika lekar på förmiddagsrasten och det är på olika ställen på skolgården för att eleverna ska kunna mötas. Vi ansvarar även för verksamheten på eftermiddagarna och där styr vi vår verksamhet efter vad som står i läroplanen. Just nu så jobbar vi med hållbar utveckling som handlar om hur vi värnar om miljön och hur vi tar hand om våra saker. Java, Java, and it loves me. Coffee and tea and the Java and me. A cup, a cup, a cup, a